morgon. Fler unga än någon gång tidigare vill byta kön. De upplever att de fötts i fel kropp. På Astrid Lindgrens barnsjukhus har antalet unga som utreds för transsexualitet, som det heter, ökat med 200%. Och just nu så pågår en utredning om åldern för könskorrigering ska sänkas från 18 år som det är nu. Säg välkommen till Sofie Ward som gjorde en operation för ungefär ett år sedan. Ungefär ett år sedan, april förra året. Olle Söder är också här, är barnhormonläkare på Astrid Lindgrens sjukhus. God morgon båda två. Tack. Och det, första frågan som man faktiskt får, det är varför ökar det så mycket att unga känner att de vill byta kön? Eller att de har fötts i fel kropp? Ja, nej, vi vet inte det. Men en trolig orsak är ju att information är mycket mer tillgängligt idag via nätet. Mm. Och att det finns hjälp att få på ett helt annat sätt. Jag tror att det har något med attityder att göra också. Ja. Jag tänker att samhället är mer tolerant kanske idag. Ja, det tror jag absolut. Tänker du, Sofia? Vi är faktiskt rätt så många som har börjat att visa oss offentligt på ett helt annat sätt än vi funnits innan. Mm. Och möjligheten att faktiskt skapa sin egen plats på internet växer för varje dag. Mm. Så därigenom så finns ju många som går ut och ger det här stödet till ungdomar som kan då få hjälp till att hitta sig själva. Mm. Ska få berätta kort din egen historia alldeles strax, men bara först, vad innebär det att vara transsexuell? Ja, det innebär ju då att hjärnan, eller de känslor man har och den upplevelse man har av sitt kön, de känslorna, de är motsatt hur kroppen ser ut. Så att om man är född som man eller som pojke och har alla attribut som en pojke har, sen man växer upp då så upplever man sig själv bara kvinna. Och det är en situation då som så att säga, ja, som vi benämner transsexualism. Mm. Och det är liksom en medicinsk diagnos. Kan inte du berätta, Sofie, hur var det för dig när du var liten? Så jag ser ju min könsidentitet som medfödd. Så att jag är född kvinna, säger jag. Där så att säga, den biologiska delen, så att säga, min så att säga, före detta penis, då var en biologisk felaktighet för mig. Mm. Så att det blev en motsättning där med vem jag var och hur min kropp hade utvecklats. Och det, ju mer jag tänker på detta, ju längre tillbaka i tiden känner jag att det har gått, eller varit också. Mm. Så att jag känner verkligen att den här könsidentiteten som kvinna har hängt med mig hela livet. Mm. Och under puberteten så blir det extra starkt. Det är då när alla hormoner verkligen börjar röra till det i kroppen för när man verkligen börjar utvecklas åt fel håll, så att säga, som det blir mer påtagligt. Försök att beskriva, hur är det att... Hur är det? Hur upplever du det? Den vanligaste beskrivningen är ju att man känner sig fångad i sin egen kropp. Och jag tror att det nog är det närmaste man kommer faktiskt att beskriva det. Känslan är som att man vill rycka upp bröstkorgen och kliva ut som en ny människa i så sätt. I rätt typ av kropp och i rätt socialt sammanhang och hela den biten. Så att det är en extrem känsla att vara fast i sig själv. Men när gick det från en känsla av att det inte stämmer till en förståelse för vad det var? Själva förståelsen, när jag var i tonåren så var det, då fanns det faktiskt inte så mycket information på nätet som det finns idag. Mm. Det har skett väldigt snabbt den här utvecklingen på hur man hittar information. Så att någonstans när jag var 16 så fick jag ett ord på vad det var, som transsexualism och transsexualitet. Mm. Och då kunde jag ju söka vidare och då förstod jag ju att det var vad det handlade om. Det fanns redan då individer som var utlyst på internet som hade möjlighet att bygga sin egen hemsida och så vidare. Så man kunde få information. Och när du lyssnar på Sofia och hennes historia och de som kommer till dig och till er och de som sitter där ute framförallt och funderar kring det här, vad tänker du? Ja, det här är ju precis en väldigt typisk historia, det här att man kommer till insikt då när man kommer upp i tonåren. Och många har ju med sig det här från mycket tidig ålder. Om man frågar våra patienter, då är de allra flesta säger ju att de har haft den här känslan sen förskoleåldern, då, alltså så långt de kan minnas. Mm. Men man har inte kunnat sätta ord på det. Och nu då, när man blir äldre och hamnar i tonåren, då så börjar man förstå att det här är någonting som man kan få hjälp för. Och det, precis som du säger, så är det just när man kommer i pubertet, och det är en oönskad pubertet, alltså pubertet i fel kön, det utlöser ofta en krisreaktion. Gjorde det för dig? Inte en krisreaktion på det sättet, men det var toppar och dalar hela tiden. Där man hade perioder där man mådde väldigt dåligt över detta. Där man
lät bli att gå till skolan till exempel, eller stanna hemma istället och bara för vara för sig själv och sammanfatta de här tankarna. Så jag hamnade aldrig i den, riktigt den krissituationen, men det var nog nära många gånger. Mm. Jag tänker om man själv skulle... Alltså, det är ju ganska lätt ändå att förstå hur otroligt svårt det måste vara att vara i fel kropp, tänker jag. Vad var det som gjorde att du till slut liksom bestämde dig för att det här måste jag göra någonting åt? Det var egentligen min dåvarande flickvän som pushar mig till att göra det. Jag har försökt söka hjälp på olika sätt ända sedan jag var 16 och fick reda på vad jag skulle söka på och hitta organisationer som arbetar med detta som borde veta var man skulle vända sig. Men det var inte förrän hon såg att den här mejlen som jag hade skickat som hon pushade mig till att gå ut med det. Och sen när jag väl hade gått ut med det då bara rullade det på så att säga. Men jag behövde någon som pushade mig och det gjorde hon då. Vilka är stegen i den här, jag ska inte säga transformera, bytet? Ja, först, vi behöver ju remiss då från någon vårdinstans. Och det vanligaste är att man kommer från ungdomsmottagningar nu för tiden som fungerar väldigt bra. Där ungdomar söker för den här typen av problem. Och sen gör ju vi en psykiatrisk och en medicinsk utredning. Jag tänkte komma dit. Alltså, hur viktigt är det att byta kön? Till att börja med så byter man inte kön. Man korrigerar ju det. Korrigerar det kön, ja. Det är inte alls viktigt för många. För många är det jätteviktigt. Och jag tror att det har varit en norm till att man måste genomgå de här ingreppen och måste göra det. Men det blir en större förståelse nu för de som faktiskt inte behöver göra det. För det finns en grupp människor som faktiskt inte känner att de måste göra det. Det är bara att se på Vanessa Lopez bok som hon släppte här nu för några veckor sedan. Där hon förklarar det här med tredje könet och olika kulturer. Hur man ser på könstillhörighet och så vidare. Och jag tror det är viktigt att även se dem i utredningen. Att läkarna även tittar på den här typen av transsexualism också. Men vad säger Olle först om den här gränsen på 18 år eftersom... Alltså det finns ju en lag som styr det här och den lagen den kom till 1972. Det var en av de första lagarna i världen som styrde den här situationen. Den har reviderats flera gånger och senast förra året. Och då var det ju möjligt då att genomgå ett legalt könsbyte utan att göra några ingrepp i könsorganen eller att bli steriliserad som det stod i lagen. Så det behöver man inte göra längre. Men det är fortfarande en 18-årsgräns och för mig är det så att just när det gäller oåterkalleliga kirurgiska åtgärder i könsorganen så tycker jag att den gränsen är bra. Men när det gäller just den här juridiska delen, legalt könsbyte, då tycker jag att där skulle man ju kunna sänka den gränsen. Och det innebär ibland att man får byta personnummer. Mm. Och det är en viktig gräns. När man korrigerar sitt kön så är inte det... Jag tänker, nu pratar vi väldigt mycket om det, liksom ingreppet. Men det är en lång process innan. Ja, det är ju utredning först i så fall. För då det är ju inte för att verkligen ta reda på att man är transsexuell och behöver den här typen av ingrepp till att börja med. Men när det gäller det här juridiska, om man ska säga könsbyte, jag skulle nästan vilja säga könsrättelse eller sådär om det. Så för som transsexuell så är det ju en jättestor del att bli sedd som det kön man är. Medan för alla andra så är det egentligen bara siffror i ett arkiv. Så att det finns egentligen ingen anledning till att hålla kvar den här gränsen i 18 år. Vi hinner ju bara snudda vid ämnet här för tack för att ni kom hit. Men de som sitter hemma och lyssnar och det här är aktuellt för dem, vad vill du säga som slutord till dem, Olle? Ja, det finns hjälp att få. Man ska söka hjälp. Man ska inte sitta med det här hemma och ha det så att säga för sig själv. Vad söker man? Ja, man kan söka på en ungdomsmottagning till exempel. Tack båda två för att ni kom hit och berättade. Tack. Tusen tack.